Lagar mest istid, 41-an. Med Johan Björk. Och här är läge för Mora. När han försöker bryta in Aronsson och så där på returen. Sen finns Hilmersson. Han ner. Gör med den här till Aliardi. Öppna lägen och bra spelat. 1-0 Emil Beimon. 18-32. I powerplay. Läge också ställa upp nu Mora. Amner skjuter i mål. 2-0. Ytterligare ett powerplaymål av hemmalaget. Viktor Amner. Han slår alla verkligen. Ivarsson bakom kassen. Och så in med pucken mot Dyk. Och så är det en reducering fram till 2-1. Efter att Panten på ett enastående sätt jobbat fram den här pucken. Här är det läge för Mora. Räddning Malm och returen. 3-1. Alex Aliardi petar in 3-1-målet. Sandin. Lomberg sticker på kassen. Sandin håller i och spelar bra. Och Karnestad och på returen. 4-1 på tavlan. Mora vinner den här matchen till slut rättvist.